Välkommen till Gräsklipparmannen. Idag har vi en motorsåg Jonsered 2253 WH med värme i handtaget. Och fungerar inte, den är inlämnad för det. Finns ingen värme i handtaget. Jag har råkat ut för detta ett antal gånger, så antingen är det switchen där uppe eller kablarna eller en jordkabel som brukar gå av. Men vi kollar switchen det först, så ni ser hur det ser ut där. Så jag vet inte om det är bättre om jag kollar så, Alex, eller nej. Ja. Det här, jag gillar att ha den lampan där. Det är så jävla dumt också, för det är olika nycklar på de här torksen här, va. Men allting sitter ju under här. Här sitter ju brytaren på. On och off. Och i och med att inte den funkar så någonting är det ju med kablarna. Det är jag helt säker på. Men vi skruvar väck det här locket. Och så ser vi om vi kan hitta felet. Antingen blir det en YouTube på 5 minuter eller så blir den på 25 minuter. Men vi hoppar på en kort den. Så klockan är 4 nu, så vi ska snart gå hem. Men så här ser det ut i alla fall då, va? Jag ska hämta tryckluften där. Jag får ta den. Nej. Tryckluften, vad är tryckluften? Kolla om vi hittar tryckluftpistolen med dig, Jakob. Ja, inte det. Hänger väl där? Nej, här ligger den. Då har den där. Så vill jag gärna blåsa rent av det här. När jag ändå har säder, va? Här har lite kablar. Jag får stänga på mig brillorna så ser. Här sitter en brytare här. Sitter ju under, här sitter ju ett koppar, ett bläck där under. Som gör att... Oj. Som gör att du för över ström. Jag får filma här. Så du får över ström från den kabeln till den kabeln. Och då går strömmen igång, värmeslingan igång då. Så det sitter ju här. Så här ska vi mäta då. Och så ska vi se om den brytaren funkar där. Vi slänger på den igen där. Då får vi mäta och kika. Min älskade åmätare. Så. Då mäter vi därifrån till dit. Då har vi ingen ström där. Så sätter vi på den. Så. Mäter vi därifrån till dit. Då har vi ström. Så där är inga fel. Ibland kan de gå av här lite när de går in. Ja. Det blir skarpa svängar på kabeln där, va. Men vi skulle nästan åmäta på andra sidan med. Men jag tror att det är... Vi ska se här. Och du ser inget, Alex, då, så jag ser. Ja, men här har vi felet. Jordkabeln har gått av där. Lossat där. Vad bra, det här blir ju jättebra. Den har lossat. Den har vibrerat bort där. Så vi behöver en ny kabelsko på den där. Så vi får lossa den skruven här. Under. Ser du den där? Under där. Den. Det blir nog sämre med ljuset, är det? Ja, jag vet inte. Ja, så. Så. Nu ska vi ta upp den. Få magnet på den så att man gjorde den då. Så. Då ska vi se här. Och nyper vi av den och så lägger vi en ny kabelspår på den där. Ska vi se här. Visst, jag skulle få användning av min ellåda här, så är det i alla fall. Så den har ju gått sönder där. Det är ganska vanligt. Jag har varit ute för det flera gånger. Att den har vibrerat loss där. Vi sätter dit en ny
kabelskår. Ni får vara lite försiktiga där för ni har inte så mycket kabel. Så ni får liksom lyckas nästan på första försöket här. Tar vi en ny lite kabelskor där. Sätter på den. Ja. Det är lite pilligt. Man hade kunnat plocka ner mer grejer där så det inte blir så pilligt. Men det blir lättare så här om man lyckas med det. Den så bort. Nej, det är hål. Det är hålet. Det är hål. Ja. Så. Tar vi våran tång. Det är jättebra. Kabeln sitter stenhårt. Ska vi i den här lilla skruven här också. Se om vi lyckas med det. Det är billigt som satan där va. Men det ska vi nog lyckas med. Så. Skruvar vi i den. Så ser vi till så kabeln inte går runt där nu och sliter av sig igen där. Utan man får nästan hålla kabeln lite grann där. Det är svårt att filma liksom. Ja, det var lite småtrångt. Jag förstår det. Men nu sitter ju kabeln fast där igen. Så nu gör vi så att vi monterar ihop det här igen. Och så kollar vi om slingan, om det funkar. Om vi får lite värme i handtaget. Kommer skruven igen. Det här kan ju vara ett helsike att hitta. Vet du. Det kan ju, kabeln kan ju vara av vad som helst. Den går ju runt allting där och så går den ner här. Överallt va. Så vi hade lite tur där. Det hade vi. Så, vi ser. Då hade vi en liten skruv kvar där. Den hade vi där. Så. Nu gör vi så här att vi gjorde en video innan service på en Honda. Och la ut den videon och vi blev nekade när vi hade lagt ut den. På grund av den kände igen att det var ett Honda-ljud. Hur fan man kunde känna igen det? Det är ju helt ofattbart. Men vi fick ett mejl tillbaka att videon blir inte godkänd för att vi hör att det är ett Honda-ljud, en Honda-motor. Fantastiskt. Så vi fick göra om videon och lägga in ett eget motorljud. Värmen kom. Det är riktigt skönt. Hela handtaget är varmt. Känner Alex? Ja. Oj jävlar. Ja. Det är gött. Det här var ju väldigt snabbt jobb. Men oavsett man lämnar ner en sån här så. Jakob, kan du vänta lite? Tack. Han håller på att riva traktorn här för fullt. Så vi kommer ut med 3 videodelar där. Vi kan titta lite snabbt där. Här är vippvarmarna. Och det har ju inte varit några ordentliga oljebyten på den här precis. Fy fan vad äcklig olja det är alltså. Kom här, titta här. Så vi sa ju att vi skulle göra en video med Jakob som inte har skruvat så mycket tidigare. Men du ser här, visa händerna. Det är en riktig mekaniker. Ja, precis. Ja. Så ska det vara. Se, då på näsan är också perfekt. Det är riktigt bra alltså. Men titta här, här ser för jävligt ut i här. Kolla här, den här jävla sörjan. Här. Så det är byt olja oftare. Så blir det här mycket bättre. Det här är fan inte bytt olja på hur många år som helst på den här maskinen. Förmodligen, eller dålig billig olja eller någonting, inte vet jag. Men ni som håller på med traktorer, ni har säkert sett det här tidigare, så släng iväg en kommentar där, det kan vara trevligt att veta. Men jag tror att det är på grund av att det är dåliga oljebyten, dålig olja eller någonting sånt där va. Det är någon bonde som har snålat med någonting där. Men vi fortsätter med den här filmen när
när Jakob skruvar och vi ska lyfta toppen och sådär. Det blir ett traktorfilm. Det blir riktigt, riktigt roligt. Så. Då ska vi se här. Ja. Då tar vi det igen. Jonsered CS 2253. Alla ni som har Jonsered med värme i handtaget. Om det slutar fungera. Kolla jordkabeln. Den svarta sitter på en skruv där. Här nere. Det är bara att ta in mejseln och så göra lite där så får ni upp kabeln direkt. Eller hålla brytaren här uppe. Annars får ni plocka ner allting och bara mäta kablar och så. Men denna var lätt. Nästa gång blir det inte så lätt. Så ha det riktigt bra nu. Prenumerera, gilla och släng iväg en kommentar. Så hörs vi. Ha det gott. Hej!